Midsommarkransen 2024. Klart. Ett. Två. Kör. Så är vi igång. Nummer ett, Hellboy GV, spetsar från innerspåret. Ner där bakom nummer två, Devil GV. Nummer tre, Hults Darito, följer sedan. Ekslätts Fantasos, nummer fyra, är på fjärde plats. Så galopperar nummer två, Devil GV. Och då har vi helt plötsligt en klar ledning för nummer ett, Hellboy GV. Tillsammans med Vilja Pettersson. Galopperar på nytt nummer två, Devil GV. Upp som tvåa, nummer tre, Hults Darito. 16 år med 129 starter, fyra segrar, finns där på en tredje plats, eller på andra. Nummer två, Devil GV, har ställt sig i trav igen, finns där i ett andra spår. Nu attackerar nummer fem, Trolldalens Jaxi, tredje spår, på i fjärde spår, nummer sex, Peinarve Spira. Det körs redan nu på alla håll och kanter. När vi har dryga varvet kvar till mål, i överlägsen ledning har vi för nummer ett, Hellboy GV. Nummer 6, Peinarve Spira, som går jättebra ut i spåren. Tar in meter på ledande nummer 1, Hellboy GV. Som nu har ett varv kvar till mål av Lilla Midsommarkransen 2024. Som två, nummer 6, Peinarve Spira. Därefter följer nummer 5, Trolldalens Jax. Längre ner finns på innan nummer 2, Devil GV. Var det kortare galopp för nummer 7 PH Hurtiga Harpan. Fortfarande ledning för nummer 1, Hellboy GV. Det är nummer 6, Peinarve Spira, som är på andra plats. Sitter i princip klistrar i rygg på nummer 1, Hellboy GV. De försöker en bit ner i kön. Men de har långt fram till tätduvan nummer 1, Hellboy GV. Uppe på utsidan nu, nummer 6, Peinarve Spira. Som då galopperar i stridens sätta. Diskvalificerad 7, PH Hurtiga Harpan, Ellen Saltsten. Så är det nummer 11, Nobles. Trots som jobbar sig upp på tredje plats i nuläget, går bra in i den sista kurvan. Lucka följer sen till nummer 8, Kaliber, som är på en fjärde plats. Nu närmar sig på nytt nummer 6, Peinarve Spira. Nummer 1, Hellboy GV, som har ledningen på innerspåret. Upp på utsidan här på nytt och nummer 6, Peinarve Spira. Smyger med där bakom på tredje plats nummer 11, Nobles Trott, som nu kommer ut till attack i tredje spår för att utmana den nummer 6, Peinarve Spira, med grepp i andra spår före nummer 1, Hellboy GV. Här kommer också nummer 11, Nobles Trott, som galopperar i stridens hetta nummer 6, Peinarve Spira. Det är dramatik och här dyker nummer 11, Nobles Trott, upp. Utmanar nummer 1, Hellboy GV. De kommer här den sista biten. Det blir Ida Forsman här tillsammans med nummer 11, Nobles Trott. Diskvalificerad 2, Devil GV, Vilma Gerklev.
Lilla midsommarkransen 2024 går till Dannero och till nummer 11 Nobles Trott tillsammans med Ida Forsman. Ida Forsman, Nora Ström, är det som också äger Nobles Trott. Ett 17-årigt sto efter Junisorken. Uppfödd av Malin C. Johansson Lövestad. Kilometertiden, det var det nya rekordet, 1.51,9. 1.51,9, och det var Nobles Trotts andra raka seger efter att tidigare veckan segrat på Ammerå-travet. Tvåa i loppet var nummer 1 Hellboy GV, Vilja Pettersson, och trea var nummer 6 Peinar Vespira, Hilda Sundbom Hansson. Nobles Trott alltså, 17 år, ung får vi väl säga, springer alltså nytt rekord tillsammans med sin ägarinna Ida Forsman, som äger, tränar och kör. Får här skaka han med kvällens konferensier Anders Lindqvist, som gör oss den här att besöka oss. Vi vänder oss hit och vi har kameran där uppe. Är det några tårar som kommer där eller? Det är väldigt många tårar. Vad beror det på då? Vi sålde den och sen nu köpte boxen, så hon har bara varit hemma ett år. Så nu har hon äntligen fått komma ut, båda vi två. Så här, 2 år tillsammans kvar, sen det blir pension. Alltså du hade henne tidigare och sen sålde ni iväg? Ja, så hon var borta i 3 år. Så hon kommer hem i vintras. Hur grundar sig den historien då, att ni sålde iväg och så nu kommer hästen tillbaka? Nej, det var så. Jag började jobba olika kommuner och så kvällsjobb. Så jag hann inte med mig. Hon tyckte om att springa. Så jag tänkte det var värt att få iväg så hon får träna och kämpa på. Och sen var jag gravid. Så det var att man funderar lite grann och allting. Och sen frågade de om vi ville köpa tillbaka henne. Och då sa vi ja på en gång och åkte och hämtade henne. Ja, då förstår jag verkligen att det är mycket känslor inblandade också. Det har hänt mycket under den tiden. Det har hänt väldigt mycket. Hur är känslan då till exempel? Jag menar, hon är 17 år, hon verkar inte ha gjort sitt på tävlingsbanan och springer dessutom nytt rekord. Ja, hon har mycket kvar att ge och det märks på henne. Hon tycker om att springa. Väldigt finest. Jag förstår att det var svårt att hålla tårarna tillbaka, men det är glädjetårar, hoppas jag. Ja, det är det. Vad tycker du att, vad definierar den här hästen och Nobles Trott? Alltså, vad är det hon har som gör henne så pass bra? Hon har kämparglädje och väldigt trygg och säker. Och liksom, det är jäntans lilla häst nu, så det är hennes ögonsten också. Jag förstår det. Du säger att ni har 2 år kvar tillsammans. Licens för stora travet för din del då? Jag har tagit 1 licenslopp, så det är 9 kvar och prov. Sen förhoppningsvis så kommer vi ut på banorna. Har du någon stor häst på G eller? Ni kanske har någon redan? Vi har en i lopp 2. Idag. Just det, vilken är det då? Tulipin. Så det kan bli en segrare också eller? Kanske, han har varit borta ett år från banan nästan, så att vi får se. Vi hoppas på ett bra lopp och att han känns fin. Vill du fylla på med någonting Anders? Jo, jag måste ju gratulera dig och du körde ju bra och körde nytt rekord med en 17-åring. Och han fyller 18 nästa år och du fyller 25, då får du inte köra längre. Nej, det är sista året nästa för båda oss. Men nu måste jag ta en personlig fråga här. Jag har ju träffat många som håller på med hästar och träffat många duktiga tjejer. Men jag har aldrig sett någon som har så långa naglar och jobbat med hästar som du. Det var inte planen, utan jag hade jobbat så mycket och då sa jag ska undan med det här. Och sen var det bara att de fick vara under till loppen. Gick de av så får de gå av. Men det är första gången jag kör med långa naglar. Och du vann, så det är kanske en tecken. Ja, det kanske är turnaglar där. Och det var ju en midnattstrav på Dannero, men det var inga problem för dig att ta det hit. Nej, vi åkte hit istället. Det var mycket bättre lopp. Var det bättre lopp här? Det är ju jättetrevligt, men Dannero och midnattstrav, man kan ju vara på bägge. Det har jag varit. Ja, men hon skulle ha stått med 400 meters tillägg. Det kändes lite taskigt. Ja, men du skulle ju vara där som åskådare. Ja, det var jag ändå. Det var du ändå, ja, då har du rätt. Nu ska du få segerdefilera och njuta av det här och så håller du upp handen och visar dina naglar.
Tack. Då ska vi få se segerdefilering då, vinnarna Lilla Midsommarkransen 2024. Nobles Trott tillsammans med Ida Forsman. I ryggen följer tvåan i mål Hellboy GV Vilja Pettersson och trean i mål nummer 6 Peinar Vespira. Hilda Sundbom Hansson.